Ali, hallå! Då är det ju så här att jag har förstått att många tycker att det här med fullmakten kan vara lite svår att förstå. Alltså när vi ingår avtal via en mellanman. Någon ingår avtal i vårt namn och vi ger dem tillåtelse att göra det genom en så kallad fullmakt. Tänkte att jag ska illustrera lite grann genom en övningsuppgift som jag brukar använda mig av i mina kurser som jag har snott ifrån min före detta VFU-student Linn. Tack så mycket Linn. Det är en mycket bra uppgift och tack också för att du har skrivit lösningsförslag. Jag tänker att vi ska utgå lite grann ifrån både uppgiften och lösningsförslagen och så ska jag förklara lite mer hur vi tänker där. Det är ju då så här att det är en Bernt som vill köpa en Volvo V70. Och det är tvådelade uppgifter här. Gemensamt för båda uppgifterna är att Bernt ger sin dotter Britt-Marie en fullmakt, vi har den här, att köpa en Volvo V70 i hans namn då. Britt-Marie köper i vår första uppgift, ska vi se här. Nej, förlåt, var har vi den? Här har vi det. Britt-Marie köper istället en Volkswagen. Och det blir ju då Bernt inte så glad för såklart eftersom Bernt ville ha en Volvo V70. Och då är frågan, är Bernt bunden vid det här avtalet? Uppgiften har lite andra intressanta delar också, men just det jag fokuserar på här nu är avtalsbundenheten. Och det som är aktuellt att resonera kring då, det är avtalets olika gränser, nej förlåt, fullmaktens olika gränser. Och vi kan illustrera det lite grann med en bild så här. Jättesnyggt, jag är så glad att den autokorrigerar till snygga rektanglar, heter det va? Den yttre ramen för fullmakten, alltså mellanmannens eller fullmäktiges yttre ram som den måste förhålla sig till, det är mellanmannens så kallade behörighet. Och det är den här yttre ramen då. Den här inre ramen, den kallar vi för mellanmannens befogenhet. Och vad som är vad, det utgörs av, ja, om vi för enkelhetens skull, vilket jag brukar förenkla och göra i alla fall så här inledningsvis, säger att vi har en skriftlig fullmakt, vilket vi har i den här uppgiften här ju. Då är det som står i den fullmakten, det är det som vi då kallar för behörighet, alltså den här yttre ramen. Det som inte står, men som ändå gäller för att huvudmannen, i vårt fall Bernt, eller fullmaktsgivaren kan vi kalla Bernt också, har meddelat, i vårt fall då Britt-Marie, någonting muntligt som Britt-Marie också måste förhålla sig till. Det är den här inre ramen som vi kallar då för befogenhet. Och då är det så att här är det avgörande för om man är bunden vid ett avtal eller inte, om man befinner sig innanför befogenhet och behörighet, eller innanför behörighet men utanför befogenhet, eller utanför både behörighet och befogenhet. Och behörigheten i vårt case här, det är ju att köpa en Volvo V70. Oj, behörighet. Volvo V70. Eller hur? Och vi kommer se här i vår andra uppgift att befogenheten är lika med att den ska vara silvrig. Så vi har en behörighet som är Volvo V70, en befogenhet som är att den ska vara silvrig. I vårt första case, i första deluppgiften, så är det ju så att det Britt-Marie köper åt Bernt, det är ju Bernt som ingår ett avtal här,
Det är en Volkswagen. Och då kan vi ju säga att, oj, blir det tokigt. En Volkswagen, det är ju inte innanför vår behörighet, eftersom behörigheten var Volvo V70. Det är alltså här ute någonstans. Och eftersom det är utanför behörigheten, så enligt 10 § i avtalslag är då huvudmannen, i vårt fall då Bernt, inte bunden vid det avtalet. Så i 10 § i avtalslag, ni får jättegärna slå upp och titta, så står det att man är bunden om mellanmannen håller sig inom fullmaktens gräns. Och den gräns som man menar i 10 §, det är behörigheten. Så det är ju någon slags slutsats då på den här första uppgiften om att det som Britt-Marie köper åt Bernt är en Volkswagen istället för en Volvo V70. Utanför behörigheten. Sen var det då den här andra uppgiften. Oj, nu ska vi se. Så. Där Britt-Marie förvisso köper en Volvo V70, men den är blå. Och då är det ju då så här, ska vi sudda lite kanske, där så. Då är vi ju innanför behörigheten eftersom det är en Volvo V70, men vi är utanför befogenheten eftersom det är en blå Volvo V70. Bernt ville ju ha en silvrig, det hade ju Bernt ringt och sagt till Britt-Marie. Och här är det avgörande om tredje man. Här, tredje man i, oj, ond eller god tro. Och vad man menar med detta, det är borde tredje man, och vem är tredje man? Jo, tredje man är i vårt fall då säljaren som säljer bilen här. Vi kan ju faktiskt rita upp det här också. Vi har, i vårt fall så har vi då, oj, en Bernt här. Och Bernt är ju det som vi då skulle kalla för en huvudman. Eller en fullmaktsgivare. Och Bernt. Ja. Vi får helt enkelt hoppas att, ja men titta, det funkar ju jättebra. Bernt vill ingå ett avtal med någon annan, men Bernt vill inte göra det själv utan vill ha hjälp av någon som Bernt ger fullmakt här då. Och i vårt fall så är ju detta då Britt-Marie. Och Britt-Marie kallar vi då för fullmäktig. Eller så kan vi kalla Britt-Marie för en mellanman. Här har vi ju det vi kallar för då fullmakt. Fullmakt. Det strular lite för mig här. Vi får ha lite tålamod. Det har vi ju, eller hur? Den som väntar på något gott. Fullmakten är ju mellan Bernt och Britt-Marie. Sen är det ju så att det Bernt vill köpa är en bil och då har vi en bilförsäljare här borta. Och det är då det är den som vi då brukar kalla för tredje man. Och tredje man är det för att i relation till den här, ja, i relation till den här fullmakten så är den tredje person. Den är inte direkt inblandad i själva fullmakten ju. Men det är mellan de här två
Oj, det blev inte alls snyggt. Det är mellan de här två som avtalet sker. Så Britt-Marie är inte en del av avtalet, utan avtalet är mellan Bernt och bilförsäljaren. Om Britt-Marie håller sig inom de här gränserna som vi håller på att prata om här nu. När det gällde då befogenheten, i vårt fall så sålde då tredje man en blå Volvo V70 till Bernt. Och då höll ju sig Britt-Marie innanför behörigheten, det var en Volvo V70, men utanför befogenheten. För det var en blå, inte en silvrig. Och då är frågan, tredje man, är tredje man i ond tro, då förstod, eller borde tredje man ha förstått att Britt-Marie var utanför sin befogenhet? Om tredje man är i god tro, då är det så att då förstod inte och tredje man borde inte heller ha förstått att Britt-Marie gick utanför sin befogenhet. Här tycker jag, och då är det så att är man, ja just det, slutsatsen blir, om det är så att tredje man är i ond tro, alltså har förstått eller borde ha förstått att mellanmannen är utanför sin befogenhet, då gäller nej, då gäller inte avtalet. Då gäller inte avtalet här emellan. Så mellan Bernt och bilförsäljaren, om bilförsäljaren har förstått eller borde ha förstått att Bernt vill ha en silvrig Volvo V70, då gäller inte avtalet. Om däremot tredje man är i god tro, tror att allt är i sin ordning, då kommer avtalet mellan bilförsäljaren och Bernt att vara giltigt, trots att det var en blå Volvo V70 istället för en silvrig. Här tycker jag då att man i vår uppgift kan argumentera för att det är väl inte så lätt för tredje man att förstå att det måste vara en silvrig Volvo V70. Och det skulle jag köpa som ett argument, liksom så. Men ännu bättre är faktiskt, för det finns en viktig detalj här i vårt case, och det är att de har, dels så är det första här, skulle jag säga, att i annonsen så står det att bilen är silvrig. Och det här förstärks också av att Bernt skriver att han vill köpa den här silvriga Volvo V70. Alltså, ja, borde bilförsäljaren, tredje man, ha förstått att Britt-Marie var utanför sin befogenhet? Ja, kanske faktiskt. För att det är ju den här bilen som Bernt har skrivit att han vill köpa. Och han har skrivit att den är silvrig. Det står i annonsen och Bernt har liksom upprepat detta i sitt svar. Så ja, här är nog liksom det mest korrekta svaret att tredje man kan inte anses vara i god tro, utan måste anses vara i ond tro. Tredje man har förstått, eller borde ha förstått, att Britt-Marie, alltså vår mellanman, gick utanför sin befogenhet och därför är avtalet inte giltigt. Och det här framgår av 11 § i avtalslag, där vi har då det här med befogenhetsbegränsningarna. Yes, jag hoppas att det här bringade någon som helst klarhet i alla fall. Tack, hej!